Hej Torbjörn. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Det här är ju en ny grej för mig. Och jag tänkte att det heter Own Your Story. Så att då är tanken att vi ska få höra din story. Och kanske med lite extra allt. Ja. Ska jag säga. Nej men med upp och ner. Och allt vad det innebär. Och har inneburit hittills. Så för lite mer än ett år sedan så tittade jag på en tv-serie och den heter Målet är målet och där var du. Ja, jag råkade handla det. Och den handlar ju om fotboll och ska vi vara faktiskt helt ärliga så kan jag väldigt, väldigt lite om fotboll. Men ändå så sträcksåg jag den, 6 avsnitt tror jag det var, och för så massa annat i den. Alltså massa som liknar det tänket jag hade kring annat och kreativiteten och strukturen och allt vad det var. Så att då tyckte jag att det var en utomordentligt bra idé att kontakta dig. Så då gjorde jag och skrev jag, hej Torbjörn, vill du prata mer med mig? Ja, ja jag är jätteglad att du gjorde det. Men vad för de som inte kanske känner till dig eller hur man nu inte skulle kunna göra det såklart. Ja. Men de som kanske är som jag. Som inte är allt inom fotboll. Vem är Torbjörn? Jag är en företag elitspelare. Om jag ska ta min identitet och det jag känner för. Och så spelade jag fotboll fram till jag var 32 år. Och efter det så blev jag restaurangägare väldigt kort. Men så hamnade fotbollen in i mitt liv igen som elittränare. Och där höll jag till i 25 år med lite olika avbrott här och var. Okay. Och avslutade kan man väl säga elittränarkarriären för 2-3 år sedan ungefär. Okay. Ja. Men vad skulle man säga har varit, du har ju varit som sagt både spelat själv och tränat. Och om du skulle säga mer så här upp- och nedgångar, liksom, hur har saker sett ut? Har det liksom alltid bara gått rakt uppåt? Ja, jag hade jobbigt i skolan om vi ska gå så långt bort. Jag hade väldigt jobbigt för jag förstod aldrig skolan. Nej. Så att jag hade nog blivit ett sånt här bokstavsbarn som man inte får kalla det nu då, med funktionsvariationer. På något sätt så var det fotbollen som räddade mig, eller idrotten. Att jag hade väldigt fina idrottsledare som såg till att man skötte sig och man inte gjorde dumma grejer. Vissa dumma grejer gjorde man kanske, men de var inte allvarliga om jag får säga så. Nej. Utan de var mera hyss. Och sen så blev det då att jag fick, jag hade väl någon slags talang och så upptäckte jag att jag ville bli bra fotbollsspelare. Och det beror på att jag vill stärka mitt mindervärdeskomplex eller inte, det vet jag inte. Vi kanske inte ska gå så djupt med det, men drivkraften att vilja bli någonting, uppmärksamheten och lyckas, det blev väldigt stort för mig. Mm. Så jag hade väl en bra karriär fram till jag blev 22 år. Då hade karriären bara pekat uppåt och jag hade då ett mål att bli bäst i Europa. Eller anfallsspelare i alla fall. Sen så fick jag en liten smocka när jag hamnade i PSV Eindhoven i Holland. Där jag upptäckte att det var inte så lätt att bara klampa in där och tro att man skulle fortsätta lyckas. Vad var största skillnaden då? Största skillnaden var först att det var en bättre liga. Så att jag hade kanske inte riktiga kunskapen. Men också att det var fasta strukturer i organisationen där. Det var vissa spelare, holländska landslagsmän, som tyckte att de skulle vara de stora stjärnorna. Och jag som liten pojk från Jonsered skulle inte komma dit och tro att jag skulle kunna ta deras stjärnstatus. Så att det fick man kämpa för och försöka ta plats där, och det hade jag inte den mentala förmågan, eller jag hade inte förståelse för det då, för jag trodde att alla är väl där och är snälla och vill bli bra fotbollsspelare. Men det så du kände igen det härifrån då, alltså det som hade varit tidigare, att här var det liksom, här var du någonting och här fick du lov att vara någonting? Ja, jag hade tränare som trodde på mig. Det är väldigt viktigt, och då har du deras mandat till att kanske vara kreativ, misslyckas ibland och så vidare. Men här kommer du ner till Holland där du fick skäll om du tappar bollen. Och dessutom 25 000 som busvisslar om du tappar bollen. Mm. Så att, det var en liten chock för mig. Mm. Den miljön hade jag inte förväntat mig. Nej. Men för att
vad tror du, din liksom ventil blev ju ändå fotbollen och så. Men vad hände när du kom ner där då? Alltså var det fortfarande så att du kände att det var liksom där du fick ditt utlopp fastän du inte var så att säga accepterad av resten av alla? Vad var det som hände? Jag tror det tog 2 månader så åkte jag med ångest till fotbollsträningen. Jag blev bara sämre som fotbollsspelare och mindre som människa. Jag försökte kompensera detta genom att köpa en gul Porsche och trodde att jag skulle vara någonting och vara lycklig. Men så blev det ju inte. Utan det var roligt att köra Porsche på motorvägarna. Men, och gul också. Ja, den var gul också. Så att, jag blev som sagt inte starkare som människa för att jag köpte en Porsche. Och jag såg efter 9 månader att jag kan inte stanna i den här miljön. Fastän jag tjänar kanske då mycket mer pengar där än hemma i Göteborg. Så att jag gick tillbaks till tryggheten och flyttade tillbaks till Göteborg igen. För det blev, du skulle, var ju liksom köpt dit för att leverera. Du skulle leverera mål. Mm. Liksom. Och hur gick det med det? Nej, jag gjorde 2 mål under de 9 månaderna. Jag fick inte spela speciellt många matcher heller för jag hamnade på bänken. Mm. Och jag vet att det finns ett reportage från den tiden i Sportspegeln på SVT Play där jag blev intervjuad. För jag var ju den stora talangen i svensk fotboll. Jag fick årets komet och sånt där. Och sen så var SVT där nere och filmade och frågade. Och jag sa att jag är jättenöjd att sitta på bänken. Oj. Ja, jag mådde inte bra. Jag kunde inte hantera situationen för jag hade aldrig upplevt den förut. Nej. Nej. Men du kände någon slags egen besvikelse? Ja, det hände ju någonting i kroppen som jag inte förstod. Att jag inte vågade ta beslut. Och det som händer på en fotbollsplan det är ju att man springer och gömmer sig. Eller spelar på ett tillslag när man väl får bollen. Mm. Och det var ju inte min spelstil. Så att jag fick inta andra arbetsroller. Och jag blev så falsk mot mig själv så jag intalade mig själv att jag var bäste spelare i PS och jag spelade på ett tillslag. Okay. Så chippa efter syret. Ja, liksom. Precis. Ja, det var ingen bra och rolig tid. Och jag kan få ångest fortfarande idag när jag hör musik från den tiden. Jag vet att Elo, Light Orchestra, var väldigt på ropet då. Och jag lyssnade på dem när jag körde omkring med min gula Porsche. Så när jag hör Elo idag så mår jag fruktansvärt dåligt. Det kommer som en mental trigger. Och när du säger gula Porsche? Ja, nu finns det inte många som har gula Porsche. Så att, nej. Okay. Men det skulle jag nog kunna göra. Jag tror jag till och med hittat ett litet kort från PC-tiden. Jag har parkerat den gula Porschen och går ut från den. Jag tror det är min mamma som har tagit kortet. Och så går jag på Hollywood jeans, de var ända upp, midjan var här uppe och så var det sån där svaj där nere. Och herregud, och så träskor. Ja. Ja, det är något som sätter sig på näthinnan. Ja, men det var modernt då. Ja. Så vad hände sen? Jag flyttade hem till Göteborg och började spela, jag hade inget jobb. Och jag kommer ihåg att jag mådde fruktansvärt dåligt. Jag kommer ihåg att jag hade magsyra klockan 12 varje dag. Mm. Och det var för att jag hade någonting som jag förstod efteråt var stress var det, men det var understress. Att jag hade för lite att göra och jag såg inga mål med saker och ting. Jag vet att träningarna var väl okej, jag försökte kämpa mot det här att bli kreativ igen. Och det är ganska svårt att kämpa för någonting man inte hade varit då på 9 månader. Ångest var det lite grann till vissa matcher, vet jag. Och jag försökte då hela tiden sätta nya mål. Jag ska göra 20 mål det här året för att det hade man ju läst om att man ska sätta upp höga mål. Mm. Men det funkade inte helt enkelt. Det var väl ett okej år det året jag kom hem då och spelade ett år. Men hur var det, alltså hur togs du emot kan man säga så? Att, ja. När du kom tillbaks, alltså, visste du vad folk hade liksom iakttagit när du spelade utomlands? Eller var det, alltså, hur var känslan när du mer eller mindre skulle gå till ICA-butiken? Liksom? Ja, nej, jag var väl inte jättekänd då, men att jag var en talang och många trodde att jag skulle bli någon nästa landslagsforward då efter Alf Edström då som hade börjat tackla av lite grann då.
Men det kom inte så att den här, just det här att det började flöda igen. Jag fick inte det. Och som tur var då så kom det en ny tränare. Mm. Så, som trodde på mig. Och som, ja, jag fick hans förtroende helt enkelt. Och sen gjorde han någonting. För han såg att jag hade ett problem. Så han rekommenderade mig att göra mental träning. Och det här gjorde jag hos en kille då som heter Ville Railo då, som är den svenska motsvarigheten till Lars-Erik Unestål kan man säga. Mm. Ville lever tyvärr inte idag, men han har skrivit många fina böcker, bland annat Det är bäst när det gäller, som många elitidrottsmän använde. Men hade du tidigare, visste du vad mental träning innebar? Nej, inte någonting. Jag vet att jag åkte upp till Oslo för att träffa Ville. Mm. Och då åkte lagledaren med, som heter P.O. Johansson. Han ville se vad det här var, och vi trodde att när vi skulle träffa Ville Railo att vi skulle gå in i några maskiner som skulle mäta huvudet. Men det var det ju inte alls frågan om, utan det var ju att man skulle använda sina egna resurser. Ja. Men hur kändes det? Var det liksom, du var ju van vid att träna fysiskt, gissar jag, ja, eftersom man låg på den nivån. Men, hur tänkte du själv kring liksom du skulle träna insidan nu då? Ja, precis. Och det jag inte, jag fattar inte vad jag gjorde. Jag vet vad jag gjorde, men jag förstod inte vad det innebar för kroppen eller för hjärnan. Mm. Och han spelade in kassettband till mig, för han förstod mitt problem, sa han. Och sen spelade han in kassettband som, där jag fick lära mig först att göra mental avslappning. Och det handlade väldigt mycket om magandningen. Mm. Och när jag hade lärt mig den tekniken, när jag kunde sätta mig på en flygplats eller kunde sätta mig var som helst och kunna slappna av. Och det är ju ungefär som att gå till när man mediterar. Man går inte lika djupt med mental träning. Mm. Sen lärde han mig att se mig själv i bilder. Göra det jag ville skulle hända. Mm. Men det var helt nytt för dig då? Alltså ja. Tog du emot det liksom med glädje? Så var det så här, ja, äntligen ska någon få ordning på. Ja, det var som en livlina på något sätt, ja, som jag fick. Det här måste jag ju ta. Ja. Och jag kommer ihåg att jag låg där. Då hade jag precis fått ett jobb också. Så jag jobbade som fastighetsmäklare eller lägenhetsförmedlare. Så jag kommer ihåg att jag låg på luncherna där. Så låg jag och lyssnade på Ville Railo och då med en sån här kassettbandspelare. Och jag hörde personalen gick där ute. Vad håller han på med? Ja, han håller på med något konstigt mentalt, sa de. Hörde jag. Så att det var ju ingen som kände till egentligen det här. Eller, allmänt så kände man ju inte till mental träning. Man var psykiskt svag, brukar man ju säga. Ja, det där är ju intressant. Mm. Alltså, det är ju, när var det här skulle vi säga i år? Alltså, det här var i slutet på 70-talet. Ja, så att då skulle man ju säga att det har gått ett tag sedan dess. Mm. Men ändå kanske man skulle våga nästan sticka ut hakan och säga att det är nästan till fortfarande att man kan nästan bli lite stämplad av att du håller på där och ja, mixtrar med huvudet liksom. Men det, vad hjälpte det dig? Alltså, vad hände när du liksom började plocka in det också? Det tog 3,5 månad för mig att det problemet jag hade. Mm. Det tog 3,5 månad med mental träning. Jag lyssnade på kassettband 5-7 gånger i veckan. Mm. Och sen plötsligt över en natt så vet jag att det problemet jag hade haft, eller den ångesten jag upplevde på fotbollsplanen, det var precis som bortblåst. Och jag kommer ihåg den där känslan när jag tänkte det första gången. Vad konstigt, det här hade jag ångest för. Nu tycker jag det är roligt. Var det nästan som i efterhand att du bara liksom reflektera över att nu var inte detta jobbet längre? Nej, precis. Det var helt borta. Nej. Plötsligt blev det roligaste momentet på fotbollsplanen, det jag hade haft ångest för. Mm. Och det jag har fått reda på efteråt då, det är ju att mental träning är att man lurar höger hjärnhalva. Mm. För den kan inte skilja på en verklig upplevelse, en fantasiupplevelse. Precis. Ja. Så det var det jag låg och gjorde. Men det talade aldrig Ville Railo om för mig eller någon, utan det bara skedde. Han kanske tänkte att du skulle få uppleva det själv. Ja, det också. Men ja, det skulle kanske vara lite hemlighetsfullt också. Ja, kanske. Men vad kände du att det var, var det andra i liksom laget då som blev inspirerade av din, alltså, extra träning, om man nu får säga nej, så? Det var ingen som tog det till sig. Liksom. Nej, det var ingenting. Utan alltså, är du på elitnivå så är du ganska psykiskt stark. Alltså. Mm. Jag fick det här problemet och jag vet ju att allmänt så var det väl många som såg att jag kunde vika ibland i vissa ögonblick. Jag spelade inte tillräckligt många landskamper som jag borde. Jag gjorde bara 30 landskamper för jag tackade nej.
Jag tackade nej till en straff i Barcelona när vi, som var avgörande. För då, då går man lätt in i flyktbeteendet. Mm. Och en del gör ju inte det. En del, de stärks ju av det här när det blir anspänning på dem. Precis. Men jag kunde, i vissa lägen kunde jag kanske komma in i det här flyktbeteendet. Mm. Okay. Mm. Men då tänker jag om... Om det då så att säga hjälpte dig, vad hände här på hemmaplan då? Alltså var det bara inom idrotten liksom du kände att det hjälpte dig? Eller var det, kunde du applicera det på andra situationer i vardagslivet liksom? Eller? Ja, det är en jätteintressant tanke. Jag gjorde det inte då för jag fattade inte vad det var. Utan jag hade ju bara gjort det med idrotten. Och när det gick bättre och bättre i fotbollen så blev man ju stärkt i sitt självförtroende och självkänsla. Som gjorde då att jag brydde mig inte om. Utan det var ju egentligen 20 år senare när jag fick reda på det här med mental träning, vad det var. Mm. Det var då jag egentligen började träna mentalt också. Mm. Och det var till exempel torgskräck har jag. Jag tycker inte om att gå in i Göteborg. Jag har torgskräck som jag egentligen inte borde ha. Men, och varför jag har det vet jag inte. Men att jag tränar på att sträcka på mig istället för att gömma mig. Och det är många, många saker som jag tränar på i vardagslivet. Nu också. Ja. För jag tänker det är ju... Men det är ju ofta, vi upprepar ju liksom det vi tycker. Vi tycker att jobbet heter något sånt. Vi upprepar ju samma tanke hela tiden. Så det är bara någonting som har hänt. Mm. Som vi fortsätter att projicera på nutiden. Ja. Liksom. Men det är där det blir viktigt att förstå. Ja. Att du kan styra bort... Och ändra fokus liksom. Ja. Och sen ju äldre man blir så förstärker man vissa sidor. Och om man hotar det så förstärker man vissa dåliga sidor till att bli ännu sämre. Ja. Så att det försöker jag träna på. Och jag försöker vara nyfiken som människa. Att hela tiden, och inte vara rädd för saker och ting. För livet går vidare ändå. Det gör det. Ja. Hur såg det ut liksom när du tränar här hemma då? Du märkte skillnaden på... just när du hade blandat in då den mentala träningen tillsammans med den fysiska då. Vad sa du för liksom skillnad i resultat och vad sa din tränare? Vem var tränaren? Tränaren var Sven-Göran Eriksson, Svennis då, som har gjort en internationell karriär i Englands landslag och så vidare. Han kom, det var hans första tränaruppdrag det här som ansvarig. Mm. Och han kom och införde struktur, väldigt mycket struktur. Vad är struktur? Ja, det betyder att backen, när du får bollen så ska du passa bollen dit. Oavsett vad motståndarna är. Mm. Utan man blir väldigt byråkratisk. Mm. Och vi var emot det lite i början, spelarna. För vi tyckte ju att vi måste ju kunna anpassa oss lite efter motståndarna. Men Svenny sa så här, nej, bollen ska spela så här. Så här ska vi spela upp. Jag skulle kunna säga att han var ganska tydlig. Ja, han var väldigt tydlig. Och om jag ska säga första 3 månaderna med honom. Det var inte roligt för vi tränade väldigt mycket struktur. Mm. Men det som hände då, det var ju när vi började spela sen. Så började jag fatta, nu vet du jag vad min högerback ska göra. Precis. Och det betyder att jag kunde vara kreativ. Det finns inget värre att när man har en back som man inte vet ska han passa kort eller ska han passa långt. Tittar han på mig, vill han ha samarbete? Det är jättejobbigt. Och här plötsligt upptäckte jag att backen fick bollen. Jag visste vad han skulle titta och då kunde jag anpassa mitt spel efter det. Och det betyder att då min kreativitet flödade. Det där är, tycker jag ju då är intressant. Det var ju det jag såg lite i den här tv-serien också. Eller tyckte mig så. Mm. att just den här ramverket, att det, alltså det kan ju framstå som, om man är en kreativ person så kan det ju framstå som lite hotfullt. Såhär bara, nej nu dör min kreativitet. Ja. Men då försöker jag liksom alltid förespråka att det är när du vet ramverket som du vet vad du kan röra dig inom. Liksom. Mm. Och då var det så häftigt när vi pratade att du... just också sa att det blir mer kreativt när vi vet vad som gäller, när vi har ramen liksom i det. Och hur det tycker jag också ofta är förekommande att man liksom nästan tänker att det är motsatsförhållande. Alltså att struktur eller kreativitet, vilket väljer du? Och jag tänker att vi ska välja båda. Ja, precis. För det är så. Sen finns det ju de som gör ramverket väldigt litet. Mm. Då flödar inte kreativiteten. Nej. Så fort du gör
ta ett steg utanför och så får du själv. Nej. För du har gått utanför. Så att det gäller att hitta den balansen där. Ja. Och Svennis hittade den balansen, för vi blev ett självspelande piano. Mm. Alla visste sina roller och förstod sina roller och accepterade sina roller, som är väldigt viktigt. Men hur, och det var, skulle man säga att liksom lagandan också blev, nu har jag bara tittat på tv och typ filmer, ja. Så där är det alltid lite mer action kanske, men skulle man säga att lagandan var liksom lite härlig också när alla visste sina roller? Eller? Ja, det är en aspekt i det, varför man håller på med träningsläger och man gör teamaktiviteter som vi gjorde väldigt mycket. Vi umgicks också väldigt mycket privat, många av spelarna. Mm. Och det är ju för att man ska acceptera varandras misstag på planen. För när man spelar en fotbollsmatch så är det väldigt mycket misstag som sker. Mm. Speciellt från forwards. Eftersom där är det väldigt få att kunna bedriva samspel med. Där kanske man lyckas en gång av fem. Medan en back måste alltid lyckas hela tiden. Så det handlar egentligen om att backarna ska acceptera när forwards gör sina fyra misstag och inte blir förbannade. Mm. Och se helheten. Liksom. Och se helheten på det. För så är det bara. Det är så. Man kan säga att en forward är en försäljare. Man får inte alltid orden. Fastän Nej. Du gjorde det bästa du kunde av situationen. Nej, men precis. Men jag tänker att den tydligheten, men liksom också kan man säga att han ändå hade någon typ av ödmjukhet, Svennis, liksom i att han ville ju att ni skulle bli självständiga. Ja. Att, det var inte att han skulle, nu ska jag stå här och hojta och liksom bestämma, utan han ville att ni skulle förstå hur man får det att funka, hur man får det att flyta. Precis, för det han gjorde då, det var ju att släppte på den här boxen då som han hade skapat, som var ganska tajt i början. Mm. Men så fort han upptäckte att vi behärskade strukturen, då blev boxen större och större. Där vi kunde ta egna beslut som gynnade då lagets spelstil. Mm. Och man kan säga, Svennis är ju då egentligen en produkt av Bob Houghton och Roy Hodgson, som har betytt väldigt mycket för svensk fotboll. De kom ju till Malmö och Halmstad. Mm. Och fick svensk fotboll att tro att man kan gå till en Europacupfinal. Så Malmö har betytt väldigt mycket för svensk fotboll. Mm. Men det Bob glömde, det var att vidga de här ramarna. Mm, han höll kvar. Han höll kvar dem kanske lite för tajt. Vilket gjorde då att kanske laget inte fick, kanske tog ytterligare ett steg. Och kanske hade vunnit Europacupen och så vidare. För mig låter det här lite som barnuppfostran. Ja. Skapa boxen och sen så försöka liksom töja. Ja. Man kan väl säga att barnen försöker töja själv. Men, men att tillåta det, liksom, det är lite samma. Ja, det alltså lika. De som inte förstår fotboll, de tror att man springer omkring och jagar med en boll och sparkar i ett nät. Ja, eller skyddar målet. Men det som är, det som det bygger på, det är precis samma som är på en vanlig arbetsplats eller barnuppfostran. Ja, men det var ju det som var så häftigt. Och det, där kan jag ju, det är svårt, ska inte sitta här och hissa sig själv kanske, men alltså jag kan tacka min nyfikenhet att det inte hindrar mig liksom att ja, men det är en sport som jag inte kan något om. Mm. Alltså, då vill jag ju snarare lära mig mer. Ja. Men också att det allt som oftast finns likheter i saker som vi, alltså, vi letar oftast där vi känner till det, men liksom att vi ska våga ta oss utanför. Ja. De kända ramarna också. Jag är jätteglad att du tittar på programmet och såg det så. För alla gör ju inte det. Nej, det är ju det som är grejen med det. Så att, Nej, men det är väl... det tillhör... Jag är nog naturligt nyfiken. Men jag kommer också ihåg att... jag fick scrolla tillbaka i vår konversation där. Men nummer ett så var det... att du faktiskt, jag kommer ihåg att du skrev att allt som kan utveckla mig är jag intresserad av. Mm. Det tyckte jag också sa väldigt mycket om dig som person. Att du skulle kunna luta dig tillbaka nu och tycka att du var färdig på något sätt. Ja, men då ser jag avgrunden där borta. Det vill jag inte göra. Ja, men tycker du att, skulle du själv säga att du fortfarande är... Alltså, utveckling och nyfikenhet och så är någonting som är viktigt. Alltså... Ja. Jag tror att... I det dagliga, tänker jag. Ja, jag vet inte varför jag har det behovet. Men till exempel, jag lyssnar mest på P1. Mm. På de programmen som... Inte Ring P1 kanske så mycket, men andra samhällsprogram i P1 lyssnar jag väldigt mycket på för att lära mig saker och förstå saker. Mm. Jag tittar hellre på dokumentärer än film. Mm.
Mm. Sen kan man ju vara ibland trött att man vill bara bli underhållen. Men det är en annan sak. Det är balans. Det är en balans, ja, ja. Precis. Ja. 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 Okej, okay, men vad hände? Hur länge liksom tränar du på toppnivå, om man ska säga? Jag höll på i 7 år till ungefär, tror jag det var. Och jag slutade egentligen på grund av att jag kände att jag fick träna så mycket extra för att bibehålla kvaliteten. På slutet på karriären så hade jag det kravet på mig att jag ville gå ut och underhålla publiken. Och det blev då att ja, det gick bra på söndagen, man vann och man fick bra skriverier om sig själv. Och sen så på måndagen så var det glömt, så var det ny match till nästa helg. Mm. Och då gäller det att bygga upp sig igen. Och det tog efter de sista 2 åren var egentligen så. Att jag hela tiden byggde upp mig för att kunna prestera inför. Och den här bekräftelsen, eller vad man ska säga. Ja, alltså att, ja, och sen vill jag inte heller att jag vill inte åka till en fotbollsmatch och spela den och känna att jag inte mådde så bra i benen eller i kroppen. Mm. Som jag borde göra för att kunna prestera det jag ville, eller trodde att de ville se. Okay. Och då blev det att jag tränade väldigt mycket extra för att uppnå det här. Mm. Och det, till slut så orkar jag inte med det. För att matchen, den är glömd. Det är skriverier och så är den glömd. Och så är det en ny match som gäller bara. Mm. Det är ungefär som artister. Du är inte bättre än den senaste hiten du gjorde. Det blir liksom en rutin också på något sätt. Eller ja, att du, precis. Ja. Men vad händer? Alltså tappar du liksom lusten eller liksom kreativiteten? Eller vad händer? Jag orkar inte träna då 7 pass i veckan. Och det kan man ju se till exempel Nils van der Poel här som vann OS-guld här på 5000 meter. Mm. Han säger att den här satsningen jag gjorde, jag orkar inte det ett OS till. Nej. Och så kunde vi känna då, även fast jag kanske inte tränar lika mycket som han. han tränar ju för ett resultat. Jag tränade för ett resultat plus en skönhetsupplevelse också. Just så det var lite estetiskt också. Nästan som att du behövde den för att liksom spela nästa match. Eller vad man ska precis, säga. Ja, jag behövde det för att kände att det här är en bra motivation för mig. Ja. Publiken, det sitter 10 000 här nu. Nu ska jag ge dem att de tycker det var värt att gå till Ullevi. Det är ju intressant, för det räcker liksom inte då. Alltså, det är inte tillräckligt. Alltså, och visst att din kropp då sa ifrån, men just att ja, men det varar inte så länge. Nej. Och ändå är det vi ofta söker, ja, på något sätt. Ja. Det tycker jag är intressant. Att, och vi gör det nog ganska omedvetet ofta. Det här, nu, i dagsläget är det mer likes och ja, ja. Liksom den, ja, typen av. Men det blir inte hållbart. Liksom. Nej. Det måste komma från hjärtat också. Sen har ju elitfotbollsspelare eller elitidrottsmän. De flesta idrotter, de har ju en begränsning i det muskulära. Mm. alltså efter 25 års ålder så börjar förruttningsprocessen. Så att då måste man bibehålla då de musklerna man har. Och finmotoriken måste du träna på hela tiden. Och efter 30 års ålder då går det snabbt ut. För sitter det man är här och ja, det är inte slatt. Försöker alltså hålla upp. Ja. Men när jag kommer ihåg första gången du nämnde förruttningsprocessen. Kan jag knappt säga det ens. Men då tänkte jag så. Är det som en sån här, vad heter det, kompost? Ja. men jag har aldrig tänkt på kroppen så. Men, nej, alltså men det kroppens, blir det. Ja. Ja, i princip kroppens muskler växer oavsett om man tränar eller inte. Mm. Fram till 25 års ålder. Och sen? Och sen börjar det. Och sen? Sen börjar det åtta. Ja, plus minus något år där kanske. Ja. Men då skulle man väl ändå säga att du har lyckats bibehålla. Alltså, för dig är det viktigt att fortfarande liksom träna. Ja, oerhört. Men vad hände? Alltså då kände du till slut att du behövde. Jag kände att nu kan jag det här. Yeah. Jag trodde att vi hade missat VM i Mexiko 86. Vi hade missat en Champions League-final tack vare att vi åkte ut på straffar mot Barcelona. Så jag kände att jag hade fått 2 misslyckanden där. Och jag kände att jag orkar inte ett år till. För att, och något VM var ju inte aktuellt för mig heller. Så att, okay. Eftersom då hade jag varit 36 år. Och då är man för gammal. Ja, det tyckte jag i alla fall. Mm. Det var inte många som spelade efter 32-33 års ålder. Okay. Men vad, så du slutar du tvärt? Eller slutar tvärt bara. Vad händer då?
Det hände att jag öppnade restaurang, så det var ett litet substitut för mig. Att kunna ha någonting där folk skulle bedöma en. Ja. Var det liksom helt självklart? Nej, men då tar vi restaurang istället då? Ja, jag höll på med det lite grann i slutet på karriären. Och var ute på olika restauranger och hade lite praktik. Mm. Eller pryade eller praade. Och så öppnade jag restaurang ihop med en kompanjon. Men sen efter 1,5 år så kände jag att nej, det här var inte riktigt tillräckligt i mitt liv. Jag behöver det här att läsa om större prestationer än att folk bedömer ens mat. Mm. Mm. Och då kom fotbollen in i mitt liv igen. Igen. Som fotbollstränare. Som tränare. Ja. Okej. Okay. Vem var det här i Sverige då? Ja, jag blev i min moderklubb. Jag hade ju ingen licens. Det behövdes ingen licens då, men jag hade ingen licens. Vilket gjorde att få träna ett division 2-lag, kan man väl säga, nuvarande division 1 då. Mm. Det är ganska bra att få träna ett så lag på så hög nivå utan att ha gått någon träning. Men de visste liksom vad du gick för, tänkte de? Eller var det, är det liksom självklart att man är en duktig spelare, att man faktiskt är en duktig tränare också? Nej, det kan vara omvänt också. Det kan vara att man är väldigt dålig tränare för att man har varit en bra spelare. Berätta, utveckla. Ja, därför du tar för mycket för givet. Ja. En tränare ska ju, en del tror att det gäller att tala om för spelarna vad de ska göra. Men det är ju inte tränarskapet eller ledarskapet. Det är ju att få dem till insikt att varför man gör vissa saker. Och det omdömet ska du lära dig själv. Precis. Mm. Så du är lite vända på alltihopa på något sätt. Alltså, men kände du att du, alltså din tanke kring Svennis där då, liksom inspiration och så, levde den kvar då att... Att så vill jag. Jag vill leda och träna ett lag som Svennis. Var det... Ja, jag hade nog lite Svennis-komplex i början. Jag hade ju väldigt mycket erfarenhet från honom som jag kunde ha nytta av. Men jag gjorde också väldigt många fel. Mm. Jag tror nog att de 6 första åren i mitt ledarskap var inte bra. Nej. Men som tur var så fick jag framgång hela tiden. Men vad tänker du, var det liksom din självkritik då att men inte bra, var det syntes det i resultaten eller var det liksom, var det mer, nej det kändes inte bra för dig? Eller? Nej, alltså jag fick ju bra resultat, jag vann serier och såna här saker, men i så här i efterhand så var mitt ledarskap inte bra. Mitt tränarskap kanske var bra, men inte mitt ledarskap. Nej, okay. Hur... Och sen tog du lärdom av det eller kände du att nej, men vi kör på samma anda? Ja, alltså ja. Sen fick jag en liten bakstöt om man säger så när jag tränade Öregryte sista året. Mm. Som gjorde att jag fick börja om igen för vi åkte ur med Öregryte ur Allsvenskan. Och det var en liten chock då. Och då är man inte aktuell på tränarmarknaden. Och då fick jag börja om och då började jag träna ett superettalag som heter Oddevold. Och där satte min karriär i fart igen. För jag lyckades få Oddevold att gå upp i Allsvenskan. Och sen tränade jag Västra Frölunda och fick dem att gå upp i Allsvenskan. Mm. Och då trodde jag att jag var kung. Och då började jag träna Häcken. Ja. Men då hade jag blivit lat. Jaha. För jag trodde att det räckte att bara jag kom dit med min kropp. Just det. Så räckte det att det blev framgång. Och lite kopiera det du hade gjort? Eller? Nej, jag hade ju inte gjort det. Jag kopierade inte utan jag slarvade med mycket. Ah. Och det gjorde att spelarna kände att jag inte var det mentalt. Nej. Så att jag slutade efter 1 år och så fick jag börja om igen. Mm. Och sen blev det förbundskapten i 3 år som var väldigt lyckosamma. Och sen blev det damlaget Kopparberg i 6 år som också var väldigt lyckosamt. Mm. Så det är min karriär som tränare. Sen kommer du till en viss ålder som tränare. Sen är det slut. Så men hur kom du in på det här med att träna ungdomar sen då? För det var ju det jag såg. Det var ju där jag... Det var ju premiären för För en lång historia kort så lärde jag känna en god vän som... Eller lärde känna en kollega... som heter Martin Johansson, som vi kom i kontakt med varandra tack vare den här boken Förstå spelets idé. Mm. Och vi började uttrycka våra tankar om ungdomsfotboll och så vidare. Och han hade varit då inom ungdomsfotbollen ett par år med sin dotter och tyckte att han såg massa saker som han inte tyckte om. Mm.
Och jag höll med honom och då tyckte han, oj, här kommer en elitspelare som tycker samma som jag, som egentligen inte kan någonting om fotboll. Och av en slump då så råkade han träffa någon på SVT som var ute efter att göra en ungdomsserie i fotboll. Och då, det blev jag och Martin då. Så att, och för de som inte har sett den serien än, så är det, ni går in och tränar ett aktuellt lag, alltså ett befintligt lag heter det. Ja. Här i Göteborg eller? Ja, i Kungälv. Ja. Två befintliga lag. Just det. Ett tjej och ett killag. Så var det. Mm. Och det var under en viss tid då. Så skulle ni gå in och liksom typ ta över då? Ja. Eller, det var ju det som var så poppis. Ja. Eller, men det, var det det som var det svåra också kanske? Eller? Själva tanken med det, huvudsyftet, det var att vi skulle sätta upp mål. Mm. Eftersom i ungdomsfotbollen fram till om det 12 eller 13 år så räknar man inte tabeller och så vidare. Matchresultat. Varför det, gör man inte det? Det är på grund av att många vuxna inte kan sköta sig vid fotbollsmatcher. Mm. Och det gäller både föräldrar och tränare. Så att, för det har liksom mer kanske projicerat som att barnen inte skulle gilla att sätta resultat. Eller alltså se sina resultat. Eller... Nej, alltså det är ju många som håller med mig med detta då, att det är synd att man tar bort resultaten. Men man gjorde ju det på grund av att föräldrar och tränare inte skötte sig. Och då finns det ett gott syfte med det. Mm, men det är bättre att åtgärda problemet från grunden och inte sätta på ett plåster. Ja, det skulle man ju säga. Ja. Så vi satte upp, jag och Martin, att vi skulle sätta upp mål. Det skulle vara roligt att tävla. Men alla skulle få vara med. Det var liksom grejen med det. Vi skulle inte ha någon nivåanpassning. Som man kan läsa om idag. Att det är vissa skolor som inte vill ta in barn med funktionshinder. För att de är jobbiga barn. Och så är det ju i fotbollen också. Vi kan ju inte ta bort barn som är liksom, kanske inte har nått sin utveckling på ett bra sätt. Eller att de är jobbiga eller så vidare. Utan vi måste ju ta hand om varandra. Plus att de utvecklas ju allt som oftast. Så att det är ju ofta är oslipare. Ja. Liksom. Eller de kan bara inte... Men det var ju det som var, tyckte jag, så fint i serien också. Att det var ju en, särskilt en tjej nu som var fysiskt svag av... liksom, kanske jag. Klarar jag. Och ditt sätt att liksom möta det tyckte jag, det satte sig rakt i hjärtat. Mm. Att det är ju det handlar om. Hon var ju svag av en sjukdom. Ja. Men den här att det skapar liksom, du gick in och styrde upp så att du inte fick någon sån här blame culture-grej liksom i laget. Utan att det blev liksom, du visar hur vi behandlar varandra. Ja. Och det tyckte jag var väldigt fint. Det är väl det en ledare ska göra, tänker jag. Jo, alltså resultat är som lördagsgodis. Mm. Det är liksom borta. Yeah. Och så finns det då föräldrar som säger, varför toppar ni inte på slutet? Vill ni inte vinna matcher? Ja, men det är inte det som det handlar om det här. Det handlar om att få barnen att stanna i idrotten. Och utifrån det så kanske du kan få vinna eller förlora. Det ingår i livet, vinna eller förlora. Det var ju också, alltså kombon där, det var ju även det då att det här är något som har förstått att det är viktigt att ha kul. Ja. Det är ju det jag försöker liksom förespråka då i det jag gör nu. Att vi måste ha kul för att kunna prestera. Och ni kombinerade ju hela tiden. Det var ju inte bara fotbollsträning, utan det var ju så här klurigheter och alltså kombinationer av saker som man kanske inte tänker hör hemma, eller många kanske inte skulle tycka hör hemma i fotbollsträning. Nej. Men det var ju så fiffigt, tyckte jag då. Ja, men det finns ju många fotbollstränare som tycker att leka, det gör man inte. Det gör man sista 5 minuterna. Mm. Och gör kanske gömme eller någonting konstigt. Mm. Men alltså, lek, det är ju tillstånd. Ja. Som inte många tränare kanske tänker på. Det är ju då när ungdomarna använder sina muskler i alla lägen. Som Tiger Woods, när han stod och slog golfslag, så använder han wedge, driver, putter. Och så är ju samma med fotboll. Foten, den är ju alla klubborna. Du måste lära dig att använda alla klubborna. Och det gör du bäst med lekens tillstånd. Precis, och det vi känner i oss när vi leker. Det är liksom där det ska vara roligt. Ja. Och då presterar vi ofta. Ja. Det får vi avslappna det. Du blockerar liksom inte av någon
prestation. Nej. Bara liksom, utan den kommer som en effekt. Naturligt, ja. Ja, precis. Det finns ju vissa fotbollstränare som springer och tränar passningar med bredsida. och så tror de att de ska bli bra eller passningsläggare på planen sen. Och det, då har du inte liksom stimulerat muskelcellerna i ytterlägen. Att kunna slå en driver eller vetch. Utan du står där och slår, ska passa den där på, den är 30 meter bort. Ja, men det kan jag inte göra med en bredsida. Och så har du inte fått träna någonting annat. Nej. Men sen så slutade det ju i alla fall med tv-serien. Men sen råkade det ju liksom bli en bok som heter Tredje vägen. Ja. Och det har jag ju kommenterat mer än en gång hur genialt namn jag tycker det är. Att det liksom är, vi tar inte den ena vägen eller den andra vägen. Utan vi tar den tredje vägen. Ja. Vad skulle du säga är den tredje vägen? Är det liksom att kombinera? Eller vad är det ni gör i den här boken egentligen? Vi tar de bästa av de två världarna. Den ena världen som då många tycker det är resultat som är viktigt. Men där inte alla får vara med. Och sen den andra vägen då som resultat är inte så viktigt. Alla ska få vara med. Mm. Så kombinerar vi med genom att tävla. Tycker att det är roligt att tävla och alla får vara med. Och leka. Och leka, precis. Ja. Och jag måste bara berätta en liten historia efter vi har spelat en match angående det här med resultat. Att många tror att ungdomarna tar illa vid sig när man förlorar. Vi hade förlorat en match och jag gick upp bakom två spelare och kommer upp och så tror jag att de är arga på varandra. Och då säger den ena spelaren, jag vill inte ha Vesuvio, säger han. Då går de och diskuterar vilken pizza de ska äta efter matchen. När de har förlorat 10 sekunder senare. De släppte det snabbt. De släppte det väldigt snabbt. Ja, vad härligt. Mm. Men du, vi ska ju, den här boken kan jag ju då verkligen rekommendera till andra än fotbollsmänniskor. Det har jag försökt att läsa. Det funkar alldeles utmärkt, särskilt vissa delar av den. Väldigt mycket man kan ta till sig även utanför fotbollen. Men för att runda av här lite nu så tänkte jag, du brukar alltid fråga mig så här när jag tar lite konstiga beslut och lite hipp som happ så här, är du inte rädd, Silluf? Och då tänkte jag bolla tillbaka här och säga, vad är du rädd för, Torbjörn? Höga höjder. Är det sant? Ja. Ja. Höga höjder är jag rädd för, det får jag ångest. Så att, Än så länge då? Än så länge, men jag har upptäckt att jag har inte motivationen att träna på det. Det är för mycket träning för att ge för lite. Du har accepterat det. Sen kan jag vara rädd ibland, nej inte rädd, men att jag kan bli inte mig själv när jag träffar dominanta människor. Okay. Inte rädd som sagt, men jag får inte fram mitt lektillstånd när jag träffar dominanta människor. Du blir begränsad. Ja. Mm. Okej, okay. Och... jag brukar be mina medlemmar i Silluf Inc. att beskriva sig med tre ord. Och sedan berätta varför de gör det de gör idag eller jobbar med. Mm. Vad skulle du, tre ord som beskriver det? Nyfiken, barnslig och lösningsfokuserad. Och varför gör du det du gör idag? Därför att det är roligt. Det är därför jag vill uppnå ett mål med det. Jag vill uppnå just... Och nu tänkte jag släppa en bomb här. Mm-hmm. Inte en bomb, men i alla fall en nyhet. Jag och Martin håller på eventuellt. Vi har börjat skriva på Tredje vägen 2. Oh! En komplettering. Se där, ja. Jaha. Så den kom först här nu. Oj, alltså. Va? Ja, det såg vi fram emot. Ja. Vi såg nämligen, när vi har skrivit den här boken så har vi upplevt väldigt mycket från ungdomsfotbollen. Vi har några ambassadörslag som då har stött på olika problem där vi ser att ja, just det borde vi ha med i boken. Så det kommer en uppföljare? Ja, en liten uppföljare, mycket praktiskt. Då ser vi fram emot det och så får jag tacka så hjärtligt för att du tog dig tid med det här. Du har varit suverän, Silluf. Du har varit en bra medspelare. Du har spelat fram många bra passningar till mig. Tack så mycket. Ja.